Snart kan alla körkort i Sverige bytas ut. EU ska snart klubba ett nytt körkortsdirektiv. Som kan innebära att alla körkort i Sverige måste bytas ut. Resultatet kan bli ett gemensamt körkort för hela EU. Inom EU pågår förhandlingarna om det så kallade fjärde körkortsdirektivet för fullt. Direktivet innehåller bland annat ett förslag på att ett digitalt körkort som är. Gemensamt för samtliga medlemsländer inom EU ska införas. Rapporterar Karup. Körkort i telefonen. Ett system med digitala körkort finns sedan tidigare i Danmark. Där man kan ha körkortet i en app på telefonen. I likhet med det ID-kort som vi svenskar idag kan ha i BankID-appen. Giltighetstiden för de nya digitala körkorten kommer att ligga på 15 år. Att jämföra med det intervall på tio år som nu gäller i Sverige. Efter 70 års ålder ändras dock intervallet. Så körkortet måste förnyas vart femte år. Möjlighet till fysiskt körkort. I Danmark tycker många enligt Karup att upplägget med digitala körkort fungerar bra. Däremot kan ett dylikt system av förståeliga skäl verka oroande för den som inte har det lätt för det tekniska eller inte har en smartphone. Det finns dock ett förslag om att det även ska vara möjligt att få ett fysiskt körkort som komplement. Rapporterar Karup. Det motiveras av att många använder körkortet som identitetshandling. Då kan alla körkort behöva bytas ut. Skulle förslaget klubbas igenom säger EUs direktiv att de digitala körkorten ska vara implementerade senast fyra år efter att beslutet fattats. Men medlemsländerna kan välja att gå snabbare fram än så. Ungern, som i år är ordförandeland för EU, har aviserat att man vill ta ett snabbt beslut om körkortsdirektivet. Målet är att ett beslut fattas innan nyår. Beslutsprocesser inom EU är emellertid komplicerade och kan dra ut rejält på tiden. Det är inte heller säkert att just förslaget om digitala körkort röstas igenom i det slutgiltiga direktivet. Det går tyvärr inte att säga exakt när beslutet klubbas och om just de digitala körkorten finns med i slutförslaget. Sedan när beslutet väl finns kommer alla medlemsländer att få en viss tid på sig att implementera reglerna i sina egna nationella lagstiftningar och den tidsperioden brukar vara ett antal år, säger Mikael Andersson, informationschef på Transportstyrelsen till Karup.